Hej, jag heter Monica och jag är läromedelsutvecklare i engelska på gymnasiet. Här är tre anledningar till att du ska prova på Pick & Mix i din undervisning. Pick & Mix är ett flexibelt läromedel i engelska som ger dig möjligheter att välja om du vill arbeta tematiskt eller med olika färdigheter. Materialet ger dig stora möjligheter att skräddarsy undervisningen. Plocka och blanda utifrån dina elevers behov och intressen. Innehållet bygger på en rad övergripande teman. Här finns fängslande texter, många språkövningar och tips på fördjupningar utanför läromedlet. Pedagogiskt och engagerande. I lärmaterialet hittar du ordtest i varje unit och två övergripande prov som liknar de nationella proven i engelska. Dessutom publiceras två gånger per termin extra material om aktuella händelser som kallas The News. Läs mer om Pick & Mix och beställ provexemplar samt testa de digitala läromedlen gratis på glerups.se.